Jo, här på Produkt i Kungsbacka. Idag tänkte jag prata lite grann om boja för er. Framför er på bordet som ni ser här har vi boja topp 10 produkter under 2020. Boja har mickar från allt ifrån helt vanliga standard, ska vi säga, kameror med instegsmickar. Där finns 3,5 mm kontakt på de här då. Och de här mikrofonerna finns i klassiska shotgun-mikrofoner, precis som den här då. Sätts uppe på kamerans blixtfot. Det finns alternativ som är trådlösa, som VM8 här då, med singel- och dubbelsändare till det. Det finns ännu mer riktade varianter. Det finns storsäljaren som är väldigt lik en annan känd konkurrent på marknaden då. Vad har vi för smartphone? Där finns också ett jätteutbud av prylar. Det finns för smartphone med 3,5, allt ifrån lite mer riktade varianter till små myggor, precis som jag pratade här just nu då. Det finns för olika smartphones som har kvar 3,5 mm kontakten, där har vi inga problem alls att leverera grejer. Men framförallt så är de nyare mickarna grymt fräscha. Där finns då för Android-telefoner med en USB-C-kontakt. Det finns med singel- och dubbelmyggor, helt trådlösa varianter. Det finns trådade varianter. Vad har vi mer? Sen har vi även för Lightning-kontakt självklart. Och det är en sån jag snackar i här nu då. Det är en liten enhet som sitter under till i Lightning-kontakten. Jag har en liten trådlös sändare på mig på sidan här. En liten mygga som går upp till kragen. Perfekta prylar som också är att sälja, det är ju vloggkiten. De här är helt fantastiska. Det har tagit lite tid att få fram dem. Det finns två varianter. Ett VG330 och ett 350 som var här då. Samma produkt i grund och botten. Där det ligger med LED till det lite dyrare paketet då. Och även en bättre typ av mikrofon. För det är en provvariant av MM1 som ligger med till den. Så det är en finare variant. Det är rättare sagt en plus är det som ligger med. Små tillbehör som brukar rulla bra också. Det är adaptrar. Och det är för att konvertera så att ni har rätt typ av signal från er kamera in till en smartphone då. För det är olika signaltyp där. Det är 3 eller 2 svarta ringar på kabeln. Eller vindskydd då, som är A och O för att få ett bättre ljud. Själv är jag 100% säker på att vi inte har sugit ut det absolut sista ur 2020. Det mesta av det som är på topp 10-listan, som jag kommer att dela med er till er av, finns i lager. Det som inte finns i lager bör rulla in någonstans om den 11-12 december. Kanske lite sent. Men i alla fall ut och prata med boja. Jag vet att ni kan det här. Har ni fler frågor så vet ni precis var jag sitter. Så det är bara att återkomma till mig så ska jag hjälpa er för att trycka ut lite mer. Tack snälla. Ha det gott.